Välkommen till Svensk diktamen. Idag lyssnar vi på Jag besöker återvinningscentralen. Berättelsen handlar om Maja. Hon ska göra något som hon aldrig har gjort förut. Hon ska besöka en återvinningscentral. Nu börjar vi. Det är lördag morgon. Maja vaknar tidigt. Solen skiner utanför fönstret. Hon vill göra något nytt. Hon börjar städa sitt förråd. Förrådet är ganska fullt. Det finns gamla kartonger. Det finns trasiga saker. Det finns damm överallt. Hon öppnar den första lådan. Hon hittar gamla böcker. Hon hittar en trasig lampa. Hon hittar en gammal stol. Hon hittar en brödrost. Den fungerar inte längre. Hon hittar glassflaskor. Hon hittar metallburkar. Hon hittar några käblar. Hon hittar ett gammalt tangentbord. Hon hittar en liten radio. Hon hittar en blomkruka. Hon hittar en trasig hylla. Hon lägger allt på golvet. Hon tittar på alla saker. Hon suckar lite. Hon vill få mer plats hemma. Hon känner sig motiverad. Hon tänker kasta allt i såporna. Då kommer grannen förbi. Grannen hälsar vänligt. Han tittar på sakerna. Han skakar på huvudet. Han säger att många saker kan återvinnas. Han berättar om återvinningscentralen. Han säger att den ligger nära. Maja blir nyfiken. Hon vill lära sig mer. Han går in i huset. Hon tar fram sin mobil. Hon söker efter information. Hon läser kommunens hemsida. Hon ser öppettiderna. Hon ser en karta. Hon läser reglerna. Hon läser att man ska sortera. Hon börjar sortera direkt. Hon gör en hög med kartong. Hon gör en hög med glass. Hon gör en hög med metall. Hon gör en hög med trä. Hon gör en hög med elavfall. Hon arbetar lugnt. Det tar ganska lång tid. Hon blir lite trött. Hon tar en kort paus. Hon dricker ett glas vatten. Sedan fortsätter hon. Hon packar bilen försiktigt. Hon lägger de tunga sakerna längst ner. Hon stänger bakluckan. Hon kör iväg. Hon lyssnar på radio. Hon följer GPS. Hon kommer fram efter en stund. Hon ser en stor infart. Hon ser många bilar. Hon kör långsamt. En medarbetare vinkar. Han hälsar med ett leende. Han frågar om det är första gången. Maja svarar ja. Han visar en karta.
Han säger att skyltarna är lätta att följa. Maja tackar. Hon kör vidare. Hon ser stora containrar. De har olika färger. De har tydliga skyltar. Hon känner sig lugnare. Hon börjar med glaset. Hon lägger flaskorna rätt. Sedan lämnar hon kartongerna. Hon lämnar metallburkarna. Allt går bra. Nu kommer stolen. Hon tvekar lite. Hon frågar en medarbetare. Han visar rätt container. Hon lyfter stolen. Hon lägger ner den. Nu tar hon brödrosten. Hon tror att den är metall. Medarbetaren säger nej. Han förklarar att den är elavfall. Maja tackar igen. Hon flyttar brödrosten. Nu ligger den rätt. Hon lämnar tangentbordet. Hon lämnar radion. Hon lämnar kablarna. Hon lär sig många nya ord. Hon läser fler skyltar. Hon ser andra familjer. Barn hjälper sina föräldrar. Alla sorterar noggrant. Det känns lugnt. Det känns rent. Det känns organiserat. Maja blir imponerad. Hon inser att återvinning är viktigt. Hon tänker på miljön. Hon tänker på framtiden. Hon bestämmer sig för att sortera bättre hemma. Hon vill göra rätt nästa gång. Hon går ett varv till. Hon kontrollerar bilen. Bilen är nästan tom. Hon ler. Hon tackar personalen innan hon åker. Personalen önskar henne en trevlig dag. Hon kör hem. Hon parkerar bilen. Hon öppnar förrådet igen. Det ser mycket bättre ut. Det finns gott om plats. Hon känner sig stolt. Hon städar lite till. Hon såpar golvet. Hon lägger tillbaka några lådor. Nu är allt fint. Hon sätter sig en stund. Hon dricker en kopp kaffe. Hon berättar om dagen för sin granne. Grannen blir glad. Han säger att hon gjorde ett bra jobb. Maja ler igen. Hon vet att nästa besök blir enklare. Hon är inte nervös längre. Nu förstår hon hur återvinningscentralen fungerar. Hon vill gärna komma tillbaka när det behövs. Bra jobbat! Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa övning.